Okej, jag kom in efter att ha sett Zeitgeist Addendum när den släpptes 2009, för att det var slutet 2009. Och de sa det att det är filmen att det har skapats en rörelse nu, Zeitgeist Movement, en kämpa till för hållbar utveckling och för att sprida de här koncepten som filmen handlar om. Så jag gick med i globala delen och sen efter ett tag så skapades det en svensk del och så lite olika indelningar i den svenska, till exempel Göteborg som vi representerar idag. Och så hände det ingenting i Göteborg, så jag sa att nu kör vi. Och så tog jag tag i det för något år sedan och styrde upp lite grann. Fick folk att bli lite aktiva och var med och organiserade filmvisningen som var för två år sedan var av Zeitgeist Moving Forward. Och efter det så lämnade jag över drivande rollen, om man ska säga, till Ivana. Ordet ekonomi kommer från grekiskan och betyder mer eller mindre att hushålla med ändliga resurser. Och det låter ju som något bra eftersom jorden är ändlig. Men faktum är att vi idag snarare lever i en anti-ekonomi. Och även om problemen är många så finns det några grundläggande mekanismer som ger upphov till nästan allting som vi ser idag i samhället. Dessa är följande: egendom, cyklisk konsumtion och kostnadseffektivitet. Så om vi börjar titta med den första punkten, egendom. Användandet av egendom måste vara ett av de mest slösaktiga koncepten som finns. Jag brukar själv ta exemplet med bilar, för det är nog nästan det mest extrema fallet som verkligen pekar ut bristerna av konceptet med egendom. I Sverige äger vi nästan en bil per person. Och den bilen står nästan bara parkerad hela året. Vi använder bara bilen kanske 1,5 timmar per dag, kör fram och tillbaka till jobbet eller något liknande. Sen 94% av tiden så står den bara still. Det är fruktansvärt slöseri med resurser. En bil är ju liksom ingen småsak. Det är ju metaller och avancerad teknologi och ja, mycket som har gått åt. Och det är ju, en bil är ju rätt stor och rätt stora kvantiteter vi snackar om. Så istället för att alla ska äga varsin bil, hade det inte varit mycket effektivare om man helt enkelt hade tillgång till den bilen eller det transportmedel man behövde när man behövde det. Tänk om alla var tvungna att äga sin egen kundvagn till exempel. Hur skulle det se ut när man skulle behandla? Hur skulle det se ut? Varför kan vi inte resonera likadant om andra saker såsom verktyg och gräsklippare till exempel? Det här med egendom börjar visserligen fasas ut på vissa håll i och med internet och möjligheten att streama musik och film via till exempel Spotify, YouTube eller via sin TV. Men vi kan göra så mycket bättre ifrån oss. Om det är något som är hjärtat i dagens samhälle, det här är samma som den gula pilen i Story of Stuff, så är det den cykliska konsumtionen. Som ni vet så finns det arbetsgivare och de ger pengar, lön till anställda, och anställda och arbetsgivare agerar sen som konsumenter för att handla grejer. Och ju snabbare det här sker, desto mer så kallad ekonomisk tillväxt tar vi tydligen. Och ju mer vi konsumerar, desto mer pengar kommer in till arbetsgivaren och så vidare. Men jag ser inte riktigt var den humanitära vinsten ligger. Ekonomiskt eller ekologiskt sett så konsumeras ju varor och resurser, och i dagens slösamhälle så innebär det att de förbrukas. I ett verkligt ekonomiskt samhälle bör man eftersträva att folk konsumerar så lite som möjligt. Men så är det inte här. Och den cykliska konsumtionen ger på
positiv återkoppling. Till exempel när anställda ersätts av genom ökad mekanisering så minskar antalet konsumenter som i sin tur minskar arbetsgivarnas vinster som gör att de måste göra nedskärningar i personalen så kan de konsumera mindre för folk tjänar mindre pengar och så skapas en nedåtgående spiral. Kostnadseffektivitet handlar om att företagen vill tjäna så mycket pengar som möjligt med så liten investering som möjligt. Man kan dela upp denna strävan i tre olika mekanismer som alla är knutna på sitt sätt till den cykliska konsumtionen. Det är verklig, planerad och kulturell föråldring, eller man kan väl säga uppfattad. Den verkliga föråldringen då handlar om att företagen för att spara pengar använder material och tekniker som inte är de mest vetenskapligt hållbara. För vi vill ju att saker ska hålla så vi sparar på jordens resurser. Det första jag kommer att tänka på är engångsartiklar som engångsgrillar, engångsharkar och så vidare. Som är fruktansvärt slöseri med resurser. Och det mesta går inte att återvinna ordentligt. Pappen där består ju av plast och massa andra konstiga saker. Andra exempel på det här är kläder. Där sömmar går upp, vinterkläder där dunet kryper ut för att sömmarna är tillräckligt tätt sydda. Skor där sulan lossnar, billiga skor där sulan lossnar bara efter en promenad i skogen. Och så min favorit, färdigrostade spårvagnar. Härligt! För det är ju billigare om de inte om de har rost, liksom. Planerad åldring handlar om att företagen designar, medvetet designar varor för att gå sönder och på så sätt öka genomströmningen av sålda produkter. Ofta spelar en reklambranschen in en stor roll för att se till att konsumenterna inte förlorar tillit till produkterna. Så att de köper samma sak 5 gånger även om de hela tiden går sönder. Det finns en jätteintressant dokumentär som heter The Lightbulb Conspiracy och som jag rekommenderar. För den tar de upp exempel om glödlampan och hur glödlampor i början av 1900-talet designades för att hålla i 11,5 år en vanlig glödlampa. Och det finns faktiskt en glödlampa på en brandstation i USA som har brunnit i över 110 år och det är den här centralen. Lustigt i sammanhanget är att webbkameran som har följt med den här de senaste åren har varit tvungen att bytas ut 6 gånger. Men den enligt mig den värsta produkten genom historien måste ju ändå vara iPhonen. Fantastisk maskinvara, upppumpad som bara den av marknadsföring. Ett måste för alla jordens människor. Men tittar man lite för skarpt på den så spricker skärmen. men det är lugnt, den ny kostar ju bara 5000 kronor så det är... Den kulturella förändringen är i princip uteslutande driven av marknadsföring. Funktionaliteten ändras inte sådär jättemycket när saker blir moderna eller omoderna. iPhonen kommer in igen som ett bra exempel. Genom att bara göra pyttesmå ändringar i utseendet till minimal kostnad kan man vara säker på att alla ens omgivning omedelbart kommer klanka ner på en för att man har en gammal iPhone. Och titta bara på det här. Här är en historia över olika Nokia-telefoner fram till 2006. Och det är en fruktansvärd mängd skräp. när det mesta bara är visuella detaljer och mjukvara som ändras i de allra flesta fallen. Och det är bara för att driva den cykliska konsumtionen. Om vi skulle ta och göra en jämförelse mellan de mekanismer och värderingar som uppmuntras i dagens system och ställa dem mot deras respektive värdering i vad vi säkert förespråkar, en resursbaserad ekonomi, så skulle det se ut så här. Dagens samhälle uppmuntrar till konsumtion, föråldring, hamstring av prylar i form av egendom. Det fruktansvärt löjliga konceptet av oändlig tillväxt, konkurrens, arbeta för inkomst, brist och obalans.
Medan i en resursbaserad ekonomi som vi kommer att prata om senare här idag så strävar man efter att bevara våra resurser och använda dem på ett hållbart sätt. Att ge alla tillgång till det de behöver. Att uppnå en dynamisk jämvikt på den begränsade planeten vi lever på. Att samarbeta och att mekanisera och automatisera så mycket som möjligt. Och skapa ett överflöd och jämlikhet mellan personer. Vad vi hoppas att ni tar med er från, det här, från denna bit är att problemens orsak är inbyggda i systemet. Det är ingen enskild persons fel. Och att vi alla bidrar till fortlevandet av dagens system. Och om ni ska ta med några frågor härifrån så nästa gång ni ser nyheterna och ser någonting, spårvagnar eller reklam eller vad någonting, så fundera på vad är det för mekanism som ligger bakom. Vad ligger bakom det här problemet eller vad det nu är. Och även vad kan jag göra åt det här, för att Zeitgeist eller någon annan organisation kommer inte rädda världen. Utan det är vad var och en kan göra, och det kan vara små grejer, men alla kan göra något. Och med denna avslutande bild så lämnar jag över till frågor och svar. Så det var det jag hade. Okej, det här är en bild som jag hittade på Wikipedia, och det är Global Distribution of Wealth. Och det är net wealth, så som jag fattar det så är det alla tillgångar strikta mot skulder och så vidare. Och det är alltså helt enkelt topp 0,001% av jordens rikaste människor har så här mycket av alla jordens wealth. Pengar eller tillgångar eller hur man ska se det. Och så vidare. Nästa 0,1% äger det här. Och vi allra flesta är ju här. Även största delen av den där 1% som Occupy Wall Street är emot. Borde ligga i den här halvan. Så 99% borde ligga någonstans där. Och det är liksom bara... Kan man reflektera över... När de säger att nej, men det ser väl bra ut i samhället idag. Kan man tänka att det kanske inte riktigt gör. Kanske något som är fel. Eller inte riktigt rättvist i alla fall. Det var det jag ville visa med den bilden. Några andra frågor? Något som var oklart?